Hej och välkommen till Sälj och Nypå igen. Nu är vi åter tillbaka efter 2 veckors uppehåll. Det var inte sjukdomar också i det. Ja, då tänkte vi gå på Psychonauts. Köp på teknikmagasinet. Tyvärr hade de bara en påse kvar. Men vi var sugen på att pröva så att vi tar det upp den på 2. Det är lite övermått. Ja, men den är på 80 gram så att... Det är 40 var någonting sånt där va? Jag tror att den är med. Det kanske var inte med där. Ja. Sådär ja. Det är ganska lite. Ja, det ser ganska lite ut. Så att, och naturligtvis ska vi inte dyka på 10 minuter efter vi har prövat. Men vi hugger väl in. Ja. Vi tar väl en nära så här. De var starka också. Det känns direkt på en gång. Jag känner bara puff. Bränner verkligen. Ja. De var faktiskt... De här var puff. Eller hur? Jag tror att de skulle vara så starka. Det hade jag inte förväntat mig. De här... Puff, fiskata. Nu fick jag... Ja, de bränner bra. De bränner på riktigt bra. Klappar det. Jag fick saltet. Halleluja. Nu blev de tyngre. Salt. Fick du saltet? Kaj mig. Vänta. Jag har här ut smärtan. Då så. Gör det. Känner du det? Ja, jo. Du kände? Du behöver mer. Jag vet inte, vänta 3 minuter innan vi dricker någonting. Vad ska vi göra? Du svettar som en gris. Vad händer med dig? Jag vet inte. Kolla här, det är, vad, är,
Vad är det där för någonting? Suta! Feber. Jag har feber också. Men vad var det när man kom till botten och det allt det där små... små gruset där, det var som man hög med pulver. Ja. Det var av kryddorna där runt om. Jag vill pröva lite psychonauts, det är bra tycker jag. Det var det, men det gjort upp lika mycket. Jo. Ungefär. Det är... Och vad jag prövar så ligger de ganska högt på... Ja. På skalan tycker jag nog. Om vi säger skala 1-10? Ja, jag har goda nöt. Jag skulle säga att jag är med 7. Jag är beredd på att göra samma. Då var det jävligt starka. Ja, men det var... Ja, det kände när man blåste sådär. Då. Det var med. Ja, men jag tror att det bränner fortfarande. Jag tror det tar 4-5 minuter så går det över. Det tror jag. Men jag tycker att sen Ghost Pepper Popcorn var goda ändå. Det var de. Även fast det var studsade de också. Men, oj, där var det bra. Men de var... Det står nere. Hello, by the pain. Hello, pain. För sig, vi har ju inget om att de dricker vatten, vi kan köra bättre. Och du dricker ju inte mjölk heller. Nej, så jag får se vad jag gör från. Jag har lite av våra sidor, vill du smaka? Jag kan ta den till en annan challenge. Ja. Men det lättar upp i näsa. Hur länge har du gått? 2:35. Det blir mycket snabbt spola. Ja, det var inte så... Alltså, så jobbigt där ändå. Nej, alltså, det bränner på, det gör det. Alltså. Ja, men... Jag tror det ska vara ännu tuffare än vad det var. Det sa ju han i butiken. Ja. Att det skulle vara. Eller så har vi vant oss lite vet. Nu fick jag in mig någonting i halsen. Ett ölmärkfack. Det känns som att det... Alltså jag hade gärna velat att det kan vara en till. Inte på grund av att det... För starkt. Nej, men för att få till ner smak. Det jag menar, jag har 80 gram jordnötter. Ja. Ja, det är som bara ännu tårare. Det var ganska några tur man kanske bara hade en påse kvar. Precis. Men... det har tagit 4. Ja. Låt oss kvar där, men... Det har gått 3 minuter, jag tycker inte det var så... Har det gått 3 minuter? Ja, det var 3,5 minuter när jag tittade. Okay. Så att... Jaha, men vad säger vi? Vi säger din fras, Micke. Nej, din fras, Nico. Ja. Vi säger din fras. Okej, vi tar av. Men när jag kommer upp så ses vi nästa gång.